plats på scen för Gluecifer. Hur känns mottagandet av den svenska publiken? Det har varit bland de bästa mottagelserna vi har fått I något land egentligen. Sverige behandlar oss bra. Ja, det gynger väldigt mycket, men vi är förnöjda. Det var göj. När det börjar gunga, flyttas trommorna på sig då? Nej, vi står som fan. Jag flyttar på mig, men trommorna står stilla. Är det första båtkonserten ni kör? Ja, första och sannsynligtvis också den sista. Rent spillemässigt sett så är det faktiskt bättre på en klubb, men det var ju en cool grej att göra liksom, det var det. No place as far to tide as Tuckers. The scheme around the scene will get a single scene. Come on, you action markers. I gotta move and I'm feeling so hot out of here. Find a way to get it right now. Any single time. Oh, why do we be inside that? Well, it's time for me to say goodbye. Why do we cut it to a point now? What a mighty sound. Why do we let you do the power of the drum? I got a fossil moves, baby, and I'm planning on hanging around. Jo, till slut då skulle jag bara vilja ge er chansen att dra en riktigt bra Sverigehistoria, för det måste finnas några sådana. Ja. Har du hört den här om? Det ska vara en jävla svär i rast. Det är fan. Sier jeg meg opp, og sa han I sin. Jeg så ikke. Ut og lage geiser.